Hej, välkomna tillbaka. Jag har hämtat mig en kaffekopp. Skål. Nu tänkte jag vi skulle ta och inte titta på min kaffekopp, utan vi skulle ta och prata istället om nästa grej som vi har på programmet. Och nästa grej skulle vara DNS, eller Domain Name System. Grunden är att vi människor har ju tämligen svårt att komma ihåg sifferföljder av olika slag. Vi har betydligt lättare att komma ihåg namn. Så istället för att vi surfar till en viss IP-adress, så surfar vi till ett namn istället. Ni har säkerligen testat det någon gång i alla fall. Istället för att vi skriver in 212.79.63.11 så skriver vi in hv.se istället. Och det betyder lättare för oss människor att komma ihåg det här. Förr i världen så var inte internet så hemskt stort. Internet var till och med rätt litet. Och på den tiden så kunde vi använda oss av ett litet register. Och det här register, det var en fil som innehöll IP-adress och namn. På nästa rad, IP-adress och namn. Resolve.conf kallar vi den här filen. Resolving, det där namnet, att vi kan skriva in ett namn och så kan datorn översätta det till ett IP-nummer istället, eller en IP-adress. Och den här filen skickades runt mellan de datorerna, eller rätt sagt de personerna som då använde sig av internet. Och så någon gång i månaden, om det hade kommit någon ny, så fick man då namnet och adressen på den här datorn och så kunde man fylla i det där. Det funkade jättebra säkert första månaderna som internet var igång, men nu för tiden så fungerar det naturligtvis inte. Nu för tiden behöver vi något bättre sätt att lösa det där på, och då använder vi av någonting som vi kallar för Domain Name System. Låt oss säga att jag tar och surfar till www.example.com. Det som händer är att det där namnet example.com, det kan ju inte, nätverket kan inte hantera det. Nätverket kan inte rota ett nummer, eller förlåt, ett namn. Om vi kommer ihåg av IP-adresser, så IP-adresser består ju av en nätverksdel och av en hostdel. En nätverksdel som är ett namn, det kan vi ju inte hantera. Så därför skickar vi in en fråga till DNS och frågar det här namnet, vad har det för IP-adress? Vi får ett svar därifrån, exempelvis 208.77.188.166, och det är den där adressen, IP-adressen, som vi nu ställer vår fråga till. Det fungerar ju på det sättet att datorer har ju väldigt lätt för det här med siffror, och människor har väldigt lätt för det här med namn. Så av den anledningen så har vi då gjort ett system för att kunna mappa namn mot nummer. DNS, det är ett applikationsprotokoll som jag använder för att mappa just namn på domäner till IP-adresser. När internet som sagt var litet så kunde vi då skicka den här informationen i en fil fram och tillbaka, men det fungerar ju av naturliga skäl inte riktigt längre. Så hur funkar DNS då? Jag tänkte vi tar och förklarar det med en liten bild. Lite kaffe. Till vänster i bild här har jag min dator. Det är den som är längst till vänster i bilden. Min dator vill surfa till download.beta.example.com. Det som händer är i steg 1 att jag frågar min lokala DNS-server, det vill säga att exempelvis på jobbet så har vi en DNS-server på jobbet, eller de flesta företag eller organisationer har en lokal DNS-server. Jag frågar min lokala DNS-server, var finns den här datorn någonstans? Min lokala DNS-server vet inte, så min lokala DNS-server tar istället och vidarebefordrar min förfrågan till en så kallad root-server. En root-server är en utav de
högsta, det är den högsta nivån i det här DNS-trädet. För DNS fungerar som ett träd. Vi har en rotserver längst upp som har några stycken kopplingar neråt och så vidare. Rotservern är den som sitter längst upp. Och jag frågar rotservern, var finns download beta example kom någonstans? Rotservern svarar, jag vet inte, men fråga.com istället. Så min lokala DNS skickar en ny fråga till .com top level domän DNSen och frågar, var finns download beta example hos dig? Kom DNSen svarar tillbaka och säger, jag vet inte, fråga istället example.com, den kanske vet. Så min lokala DNS skickar vidare frågan till den här example.com. Den kallas för en authoritative DNS-server. Det är en DNS-server som ligger i nivån under topplevel-domänen. Fråga den, var finns den här download.beta.example.com? Den säger att den inte vet, så den skickar tillbaka svaret till min lokala DNS som säger, fråga den här istället beta.example.com. Det finns ju bara si och så många namn som kan existera under beta.example.com, så den borde veta. Så min lokala DNS ställer frågan till den här maskinen och den maskinen tittar i sitt register och säger nej, den finns helt enkelt inte. Så den här DNSen som finns på beta.example.com svarar till min DNS och säger nej, den fanns inte. Och den, min lokala DNS, kan då säga till mig, nej, den fanns inte. Så på det sättet så funkar DNS. DNS byggs upp som ett träd där vi har en högsta nivå, där det finns en server som i sin tur har sina undernivåer, exempelvis .com-domänansvariga, .se-domänansvariga, .no-domänansvariga och så vidare. .hv-domänansvariga har i sin tur en DNS-server och så vidare och så vidare och så vidare. Det här är en sanning med modifikation faktiskt, för det finns inte en root-DNS-server. Tänk vilken hemsk värld det hade varit om någon hade råkat snubbla över sladden till den här huvud-DNS-servern, den här root-DNS-servern. Då skulle ju hela internet sluta fungera. Då hade inte några domännamn fungerat överhuvudtaget. Eller om någon hade attackerat den här root-DNSen, då skulle det heller inte fungera. Genom åren har det varit en del olika attacker mot root-DNSerna, eftersom det är troligen det enda sättet som finns för att verkligen plocka ner internet är att plocka ner dessa root-DNS-er. Internet har varit ganska illa ute vid några tillfällen när de här root-DNS-erna har blivit attackerade. Av den anledningen så är nu root-DNS-erna ganska många. Det är hemligt faktiskt hur många de är. Senaste attacken, då var det 14 stycken datorer som var root-DNS-er placerade på olika ställen på jordklotet. Och eftersom en del av de root-DNS-erna blev attackerade så har man sedan dess duplicerat upp dem. Så nu finns det fler än 14. Hur många som finns det är faktiskt hemligt, men så jag vet inte. Men det finns fler än 14, det vet jag i alla fall. Det är också hemligt var de är placerade, alla dessa 14 och så vidare. Så de är en av de absoluta grundbultarna till att internet fungerar. Att vi kan skriva in ett namn och vi faktiskt kommer någonstans. DNS-systemet är ett viktigt system. Utan DNS-systemet skulle vi inte kunna använda oss av namn på nätet utan bara adresser. Tänkte vi skulle kika lite grann på hur vi kan bygga nätverk och olika sätt att bygga nätverk på. Kaffe är bra grejer det. Vi börjar från början. Det enklaste fallet, då har vi två datorer. Om vi ska skapa ett nätverk av två datorer så har vi en sladd mellan dessa två datorerna. Mellan nätverkskortet i den ena och nätverkskortet i den andra. Då har vi en
ett internet så att säga som består av två stycken noder eller devices. Det här är den absolut enklaste varianten utav nätverk. Den kan vi realisera med hjälp av en nätverkskabel som vi stoppar in i kontaktändarna på de här två enheterna. Om vi vill göra ett litet större nätverk så kan vi ha tre stycken datorer och dessa tre kopplar vi ihop med en hubb. Om ni ska hitta en hubb idag så får ni gå till den lokala auktionsförrättaren och leta i lådan längst ner och kanske kan ni hitta en hubb där. Bara kanske. Hubb är en uppfinning som vi inte har använt på ganska länge faktiskt. Det var säkerligen 20 år sedan den gick ur tiden. Den fungerar fortfarande men den är inget vidare. Vi ska kika på varför. Det som en hubb gör är att om en dator vill kommunicera med en annan dator i det här nätverket så den dator som vill kommunicera skickar ut meddelandet till hubben. Hubben kopierar det här meddelandet och skickar ut på alla andra nätverksportar. I det här fallet så har vi det är 5 stycken portar på den här hubben som vi ser i alla fall. Om trafik kommer in på en av portarna så kopieras den här trafiken och skickas ut på alla andra portar. Alla datorer i det här nätverket får meddelandet, men det är bara rätt dator som lyssnar på meddelandet så att säga. När den här datorn sedan ska svara på meddelandet gör den samma sak. Den skickar svaret till hubben som kopierar ut meddelandet på alla andra hubbportar och hoppas vi på att rätt mottagare svarar på det här. Nackdelen med hubbade nätverk är ju att om det är många datorer i en hubb. Låt oss säga att vi har 100 stycken datorer som delar på en hubb. Det där kommer aldrig att gå. Det kommer att vara så mycket chatter på linan att du får inget sagt. Även om du bara ska prata med bordsgrannen via nätet så kommer ni inte att få tillgång till linan. Så hubbar är någonting vi använder förr. Hubbar är inget bra. Vi moderniserade där lite grann. Vi har gått från 2 datorer upp till 3 datorer och nu ska vi istället använda en switch för att kommunicera med andra datorer på vårt nätverk. En switch är en betydligt modernare sätt att lösa det här på. På bilden har vi en 8-portars switch och det här betyder att 8 stycken datorer kan kopplas in och kommunicera med varandra på det här nätverket. En switch fungerar på det sättet att vi har datorerna A, B och C. Och det som vill hända nu är att dator A vill kommunicera med dator C. A skickar iväg sitt meddelande till switchen. I meddelandet står att jag vill kommunicera med C. Switchen gör nu som så att den skickar ut en fråga på alla portar. Alla de andra 7 portarna skickar den ut en fråga som säger vem är C? Den datorn som sitter inkopplad på port nummer 5 i det här fallet, dator nummer C, kommer att säga det är jag. Switchen tar nu och skriver upp i en liten tabell, den har den kallas för CAM-tabellen. Switchen skriver upp i den här tabellen vilken adress som dator C har. Och på det sättet så kan nu switchen lära sig att dator C sitter i kontakten nummer 5. C svarar, det är jag som är den. Bra, säger switchen och ska nu skicka svaret tillbaka till A. Switchen skickar ut ett meddelande på alla portarna och frågar vem är A? Datorn i kontakt nummer 1 svarar tillbaka, det är jag som är A. Varpå switchen skriver upp i sin tabell, nu vet jag att i port nummer 1 sitter dator nummer A. Nu kan A och C prata med varandra.
Anledningen är att när A skickar ett meddelande som ska till C så skickas meddelandet till switchen. Switchen vet att dator C finns i kontakten nummer 5 och skickar vidare meddelandet enbart på kontakt nummer 5. Oavsett hur många stycken datorer som sitter inkopplade i switchen så kommer aldrig switchen att överrösa de andra switchportarna med information som ska till någon annan dator än just korrekt mottagare. På det där sättet jobbar switchen. Switchen har något som hubben saknar nu, nämligen den här interna CAM-tabellen där den skriver upp vilken port sitter vilken dator i. Den skriver upp MAC-adressen på datorn som finns på den porten som den avser. Nästa del i vårt nätverk är att vi nu ska koppla in 300 datorer i vårt nätverk. Som vi kommer ihåg så ett nätverk, det var ju, vi hade ju en nätverksdel och en hostdel. Hostdelen kunde då innehålla 255 minus den minus den. Det blir 253 stycken datorer som kan finnas på ett nätverk. Om vi har fler än 253 datorer så funkar det inte. I vårt fall nu så har vi 300 datorer, det vill säga mer än vad som finns plats för på ett nätverk. För att kunna göra ett nätverk av så pass många datorer så behöver vi en router. Routern är den nätverksprylen som ser till att skicka information mellan nätverk. På routern så pratar vi IP-adresser. Switchar pratar bara MAC-adresser, fysiska adresser alltså. När vi kommer upp på routernivå, då blir IP-adresser intressanta. Vi ska nu skicka ett meddelande från en dator på exempelvis det vänstra nätverket och det meddelandet ska till det högra nätverket. Eftersom datorerna här finns på olika nät så kommer trafiken att gå ifrån den vänstra datorn till switchen, ut till den vänstra gröna routern. Routern skickar vidare paketet till den högra routern som ser att det här paketet ska ut till den övre switchen exempelvis. Och den övre switchen vet att det här meddelandet ska till en viss adress och den här adressen finns på en viss port i den här switchen. Och på det sättet så kan vi då koppla ihop fler än 253 stycken datorer. Och för att göra det där så använder vi oss av en switch helt enkelt. Förlåt, vi använder oss av en router för att rota trafiken mellan de här två näten som vi har. Något annat som ni säkerligen har talas om är brandväggar. Brandväggar ger oss, som ni säkerligen har talas om, ett extra skydd för vår nätverkstrafik. Men hur funkar då en brandvägg? Jag har en liten bild här där vi har ett moln, förlåt min illustration av internet, men jag valde modellen att göra internet som ett moln i det här fallet. Istället för att trafiken kommer rakt in till min router så har jag före routern satt en pryl där som vi kallar för en brandvägg. Den här brandväggen som vi har där ser till att filtrera trafiken som kommer in ifrån internet och ska in på vårt nätverk och dessutom trafik som kommer ifrån vårt nätverk och ska ut på internet. Vad gör brandväggen då? Jo, brandväggen har en lista på regler. Den här reglerna säger vilken trafik som är okej att promenera igenom den här brandväggen. Det som brandväggen gör är att undersöka IP-paketen i första hand som går igenom det här. Den tittar på avsändaradresser och på mottagaradresser. Den tittar uppåt på lager 4 på portar
som går in och går ut ur den här och tittar i sina regellistor. Är det okej för den här avsändaradressen att kommunicera med mig? Eller är det okej för den här destinationsadressen att kommunicera? Är det okej att släppa igenom trafik som går på den där porten eller den där porten? Så brandväggen ser till att filtrera trafik beroende på framförallt IP-adresser eller portar. Så fungerade i alla fall brandväggar förr i världen. De flesta av dem fungerar på det sättet också. Men brandväggar är en av de prylarna där det har hänt väldigt, väldigt mycket på marknaden de senaste 15-20 åren. Vidareutbyggningar av brandväggar som kan vara värda att nämna är Proxys, som är en variant av brandvägg där du ber brandväggen att göra en viss operation åt dig, så att säga. Du ber brandväggen att surfa till den där webbsidan, och sen när brandväggen har gjort det så resultatet kommer till dig eller sådär. Andra utbyggnader skulle kunna tänkas vara intrusion detection system eller intrusion prevention system som ger mer intelligens, så att säga, till brandväggen som ger dig ett bättre skydd. På tal om skydd så är det ju ganska vanligt att man tänker sig av att jag har en brandvägg så jag är safe, men det är faktiskt inte riktigt sant det där. Det finns några grejer som kan vara bra att veta. En brandvägg skyddar bara trafik som går igenom brandväggen. Om någon gör en koppling till internet som går vid sidan av brandväggen så kommer inte brandväggen att skydda mot den trafiken, eftersom brandväggen skyddar bara trafik som går igenom brandväggen. Om du har din mobil på jobbet och din mobil är på 4G-nätet och ja, vilken brandvägg ni har på företaget spelar ingen större roll, eftersom det inte är, trafiken går inte igenom brandväggen, så det skyddar den inte emot. Något den heller inte skyddar emot är saker som du har sagt är tillåtna. Om du säger att hela världen får lov att surfa till min webbserver. Om hela världen i sin tur även omfattar elaka hostar så får ju naturligtvis inte brandväggen något problem, därför att i reglerna står det tydligt att den här delen av världen, det vill säga hela världen, får lov att surfa till din webbsida. Så saker som brandväggen har sagt är tillåtna, de är tillåtna hur otrevlig trafiken än må vara. Sen kan du nämnas som lite kuriosa att läste här om dagen att Microsoft har gått ut och sagt att brandväggen är egentligen en ganska menlös uppfinning, och jag blev ju naturligtvis mycket uppretad när jag hörde detta. Jag är ju trots allt brandväggsnisse från grunden, så att säga. Jag blev väldigt uppretad när jag hörde detta, men jag tänkte på det så insåg att det där stämmer ju faktiskt. Brandväggen har en mindre och mindre viktig roll att spela i en organisation. En organisation som till exempel den jag sitter på just nu, har suttit på ganska länge också. För våra filer så använder vi ju SharePoint exempelvis. Våra filer, de ligger inte lagrade bakom våran högskolas brandvägg i något filarkiv nere i källaren. Vi använder ju en molntjänst, så mina filer, ja, de ligger väl någonstans i något annat land, antar jag. Våran webbsida, den råkar i och för sig befinna sig bakom våra väggar, men de flesta webbsidor, de ligger ju på något webbhotell någonstans. Och det är ju upp till webbhotellet att skydda sin information, så i takt med att vi använder mer och mer molntjänster så blir ju inte brandväggen skyddet för den sortens data som brandväggen faktiskt egentligen från början skulle skydda emot. Det kan vara värt att grubbla lite på det där, tycker jag. Jag skulle nämna ett par ord om vad client-server är också. Client-server är ju någonting som definitivt har med internet att göra. I princip hela internet är byggt runt idén runt client-server-konceptet.
Även om man kanske tweakar till det med peer-to-peer och så vidare, så är även i en peer-to-peer-förbindelse är den ena client och den andra server. Om jag och någon annan håller på att utbyta massvis med filer av varandra, så kanske min dator i många avseenden är client. Den kanske har 5 filer som den håller på att ladda ner ifrån någon annan, och då blir ju det min dator client i det här fallet, men den jag håller på att ladda ner ifrån, den är ju server i det här, men den jag laddar ner ifrån, den kanske i sin tur håller på att ladda ner filer från mig. Så i ett peer-to-peer-nätverk, där har vi även där client-server. Mer tydligt blir det dock om vi tittar på exempelvis en webbsida. En webbsida ligger på en webbserver som står i en annan kommun, och min webbläsare surfar helt enkelt till den där webbservern för att hämta hem informationen som kan tänkas ligga där. Client-server-begreppet är väldigt, väldigt vanligt begrepp. Nästan hela internet använder sig av client-server-begreppet i olika fall. På grund av att vi använder gemensamma protokoll, om vi pratar webbläsare exempelvis, så kan olika saker kommunicera med varandra. Eftersom olika webbservrar, exempelvis Internet Information Services eller Apache eller Nginx för att nämna några, Tomcat, eftersom de här webbservrarna stödjer HTTP-protokollet, så kan alla webbservrarna prata HTTP-protokollet, det vill säga jag kan surfa till dem allihopa. Och klientens sida så har vi olika webbläsare, vi har Chrome, vi har Edge, vi har Firefox och så vidare och så vidare och så vidare. Det finns massvis med olika webbläsare. Eftersom alla webbläsare, även de stödjer HTTP-protokollet, så kan en Netscape, nej förlåt, det var ett dåligt exempel, Netscape finns ju inte längre. En Firefox-webbläsare kan prata med en Nginx-server på samma sätt som att en Apache-webbserver kan prata med en Edge-webbläsare. Och detta på grund av att de alla stödjer samma protokoll. Så protokoll, det var precis som vi kom fram till förut, en av de här grejerna som lägger grunden till att internet fungerar. Och när vi pratar webbläsare och webbservrar, det är absolut inget undantag. På grund av att alla olika webbservrar och alla olika varianter som finns av webbservrar och alla olika webbläsare som finns, alla stödjer de HTTP-protokollet. Och på det sättet så kan vi då byta webbläsare, eller vi kan surfa till en sida, och vi vet inte ens om sidan som vi surfar till kör Nginx eller Apache, för att nämna några exempel. Det är helt dolt i kommunikationen. Det är lägre lager som tar hand om det där. Så, det om det. Nu tar vi en liten break och ännu mera kaffe, och så tutar vi vidare om en liten stund.